här ska vi lyssna på vad han säger. Det är inspelat på ett separat band. Programledaren omnämner en sak som jag ska kommentera lite senare. Anders Berglund, som i vanliga fall sjunger med en helt annan grupp. Som heter Motala Rockers, ja. Rocken från åren, 56 till 67. 66. det är de verkliga rockåren. För mig är det de stora rockåren, ja. Sen nästa intresse då? Walt Disney och Musse Pigg och Kalle Anka. Och nästa intresse? Små elektriska tåg. Anders, det sitter nämligen så att det finns en kille vid ett bord där borta som smyger omkring med en videokamera. Han har Sveriges största järnvägsmuseum med TT-tåg, tror jag. Oj. Han vill prata med dig. Var är han? Han kommer. Ja. Och Anders Berglund, han kommer tillbaka varje lördag 16:02 i P3. Rock'n'roll för vuxna. Tack, Anders. Kenny Dino som heter Your Ma Said You Cried In Your Sleep Last Night. Den är fullständigt. Ja. Får du berätta vem du är? Nu? Ja. Tjena. Det är jag som är Anders Berglund i Rock'n'roll för vuxna i Riksradions P3. Jag är fullkomligt tokig rock'n'roll, men det är också i modelljärnvägar. Jag har varit sedan 1952 där jag fick mitt första Macklin-lock. Det här var någonting enormt, tycker jag. Här skulle jag kunna gå i 2 dagar. Jag har hört talas om det här och läst om det här och längtat tid länge. Det är nästan lika vass som rock'n'roll, kanske vassare. Hej. Jag älskar verkligen, men det beror på att jag börjar med det. Ja, det är bra, Anders, stå på dig. Jag är inte den typen av människa som jag börjar med någonting och jag är fast i det. Jag dricker samma whisky som jag gjorde när jag började. Eftermiddag är det på Järnvägsmuseet.